tjingeling på er flickor och gossar. Det lagt jag mot jul och jag tänkte vi kunde lära oss lite julsånger. Och vi börjar med renen Rudolf, han med den röda mulen. Efter det här så klipper jag in en film ifrån en annan kanal jag har här på YouTube. Så sjunger vi och spelar den tillsammans. Vi kommer att använda ackorden G, Gustav. Vi kommer att använda ett D7. Vi kommer att använda ett C. Vi kommer att använda ett A-moll och ett A7. Figuren som jag spelar i när jag kommer spela upp visan sedan är rytmen. Blir så här. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. På ettan och tvåan så träffar jag bara strängarna här uppe, de tjocka strängarna alltså. E, A och D strängen. På trean och fyran så träffar jag dem här nere. G-sträng, B-sträng, E-sträng. Och då låter det 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Lite ren country. Vi kör tillsammans, vi börjar med ett G. Oj vad det svänger, jättebra. Vi går till David 7. Tillbaks till G. C. Gustav. A-moll. D7. G. A7. Så kommer D7. Och G. Gick lite snabbt där. Men jag kör en långsamt en gång och så sjunger jag en vers. Vi börjar på Gustav. Rudolf med röda mulen hette en helt vanlig gren. Där kommer D7 som blivit kall om mulen. Där kom dess röda sken tillbaks till Gustav. Rudolf fick alltid höra. Se han har sitt dimljus på, där kom D7, att han blev led åt detta. En sak man kan förstå, där kommer Gustav igen, här kommer C. Men en sen julaftonskväll, där kom Gustav, kommer ett A-moll. Tomte far han sa, kommer A7. Rudolf, vill du inte säga D7 med din mule lysa mig, Gustav, allt sen den dagen renen tomtens egen släde drar. D7, Rudolf med röda mulen lyser väg för tomte far. Sluta på G. Det där sista jag gjorde var D7 G. Och så var det slut. Öva på. Nu kommer låten. Trevlig jul. Hej alla barn. Hej alla stora. Nu tänkte jag att vi skulle sjunga visan om renen Rudolf. Rudolf, han hade ju varit ute när det var jättekallt och förfrusit sin näsa så den blev alldeles röd. Och det fanns några elakingar som brukade reta Rudolf, hans röda näsa. Man ska inte retas. Man får se ut precis som man vill. Men det gjorde ingenting heller, för Rudolf, han har fått det finaste jobb man kan ha kanske. Han kör nämligen tomtens släde. Rudolf med röda mulen hette en helt vanlig gren som blivit kall om mulen. Där kom dess röda sken. Rudolf fick alltid höra.
se han har sitt dimljus på, att han blev led åt detta är en sak man kan förstå. Men en sen julaftonskväll, tomte far han sa: Rudolf, vill du inte säg med din mule lysa mig? Allt sen den dagen Rudolf tomtens egen släde drar, Rudolf med röda mulen lyser väg för tomte far. Den här är ju ganska kort. Jag tycker vi tar den en gång till. Och Rudolf med röda mulen hette en helt vanlig gren som blivit kall om mulen. Därav kom dess röda sken. Och Rudolf fick alltid höra: se, han har sitt dimljus på, att han blev led åt detta. Ja, det är en sak man kan förstå. Men en sen julaftonskväll, tomte far han sa: Rudolf, vill du inte säg med din mule lysa mig? Allt sen den dagen Rudolf tomtens egen släde drar, Rudolf med röda mulen lyser väg för tomte far. Vilken tur att det fanns ett jobb för Rudolf också, även om han hade en ganska röd näsa. Singeling!